Så sen ska vi titta på då vilket atomslag som oxideras, och det hade jag ju faktiskt pratat om redan. Och det är så här att det är sulfidjonen. Som ökar sitt oxidationstal. Från minus 2 till plus 4. Så vilket atomslag är det då som oxideras? Så svaret här då, vi ska skriva svar. Det är svavel som oxideras. Så, eftersom det var atomslaget så är det svavel.